Det är svårt att fotografera av ett gammalt foto och få det bra. Det är svårt att hålla kameran rakt och det blir hemskt lätt så att det blir blänk i bilden. Appen Fotoscanner löser detta på ett nästan helt magiskt sätt. Den hjälper till att räta upp bilden och den trollar bort blänket. För att få bästa möjliga resultat så ser jag ändå till att ge appen bra förutsättningar. Jag ser till så att jag är på en plats där jag har bra naturligt ljus. Här har jag hittat en jättebra plats med två fönster, men inget direkt solljus in genom något av fönstren. Jag ser till att bilden jag ska fotografera av ligger rakt. Och vid behov så använder jag en dammtrasa och torkar bort om det är damm på bilden. Jag tar och öppnar appen Fotoscanner. Och då står det här att det första jag ska göra är att se till att jag har fotot innanför ramen. Och det gör jag så här. Hela fotot syns innanför den ljusgråa ramen. Att det sticker in lite av andra bilder, det gör absolut ingenting. Och sen trycker jag att jag vill börja skanningen. Och det som händer nu det är att det dyker upp fyra stycken vita cirklar och sen en liten pil som pekar på en av dem. Och det jag ska göra är att föra min mobil så att jag omsluter en cirkel i taget. Och där var sista cirkeln. Och nu är det färdigt. Om jag nu vill se bilden direkt så har jag den här nere så jag kan trycka på den. Och trycka på den så ser jag hur den avfotograferade bilden blev. Här finns lite verktyg för att justera och här finns också möjlighet att välja att jag vill skicka bilden till någon. Jag brukar dock gå ett steg vidare på min mobil och då brukar jag göra så här att jag går tillbaka till startskärmen och så går jag till mitt vanliga bildprogram. Och här har jag också bilden så då trycker jag på den och så väljer jag oftast bara ändra och den lilla trollstaven för autoändring. Och klar.